Ja, hand upp här, som har, ni som har tagit vaccin mot svininfluensan. Ja, men det är några stycken. Då har jag några som är i min målgrupp i alla fall. Ja, jag heter då Jonas Lejon och jag har byggt sajten biverkningar.se som ni ser här. Och det är mitt strå i stacken till att försöka få en bättre hälsa här i Sveriges befolkning. Och e-hälsa är ett nytt spännande område där vi än så länge bara skrapat lite grann på ytan. Och biverkningar.se är då ett område att försöka belysa det här lite grann. Grunddata för biverkningar här kommer från Läkemedelsverket och det finns i dagsläget 3226 inrapporterade biverkningar. Och ni har själv möjlighet att skriva in då nya biverkningar då som ni får. Eller andra oönskade beteenden, men det behöver exempelvis inte bara vara från mediciner. Och det finns ju andra intressanta aspekter i hela också. Det är ju tidsaspekten. I dagsläget så när en biverkning rapporteras in så går det via Läkemedelsverket och så vidare. Så att det tar väldigt lång tid. True story. Det var en minut. Tack så mycket, ja, Jonas. Tack.